Saxofonen uppfanns någon gång under mitten av 1800-talet av en man som hette Adolf Sax. Och därför har den fått namnet saxofon. Saxofonen har precis som klarinetten ett enkelt rörblad. Och det är samma typ av gåsteknik. Man viker läppen över tänderna här och sätter emot där. Och så kan man sätta i på tänderna på ovansidan. Saxofonen är vanlig i jazzmusik, i rock och pop och även i lite nyare klassisk musik.